Ja, nu kommer vi visa på en skimateriabehandling som är då ett alternativ till stenslipning. Det vi gör då det är att vi plockar fram fräsch plast med hjälp av våra sicklar. Vi strukturerar med våra rillar och vi polerar med våran borst och poleringspapper. Och det första momentet som Patrik kommer att göra nu det är att sickla skidan med R-cut. Och R-cut är då en sickel som är väldigt effektiv med att ta bort gammal dålig plast. Och här ska man vara observant på att återigen lägga ner sicken mjukt mot skidan, luta den 10 grader och dra med lätta drag och titta på sicken efter varje drag. Man kan dra lite längre drag eller kortare drag, det spelar inte så stor roll. Man gör det här tills man har ett enhetligt utseende på belaget. Det är ungefär som att måla fast tvärtom. Man täcker ytan med en struktur och ett utseende som ser likadant ut. Då vet man att man har cyklat rent skidan. Man ska vara observant på också att många belag kan vara konvexa. Eller lite, de står upp oftast i mitten. Och då ska man cykla på tills belaget är plant och har samma utseende tvärs över skidbelaget. Det här är ett moment som kan ta lite längre tid om stenslipningen eller om skidan är dålig eller om man har ett dåligt belag i grunden. När man är klar med R-cutten så kör man då först och främst då borsten mot pilen. Och det gör man för att lyfta upp eventuella rester från R-cutten. Och när det är klart så vänder man på borsten och polerar belaget. Och när man polerar belaget så ska man se till att man får en blank, svart, jämn lyster i belaget. Poleringspappret används också för att få till bra ytoppar att glida på i aggressiv snö framförallt. Och det är också gynnsamt när det är lite fukt i snön eftersom det förhöjer då vattnets smörjförmåga på skidan. Sedan går man över och gör struktur. Och struktur behövs av en huvudorsak och det är att förhindra att en vattenfilm breder ut sig under skidan. Och den andra orsaken är att man vill ha en så många kontaktpunkter i belaget som möjligt. Och det vi börjar med då det är våran grovriller. Den heter Air Structure. Och Patrik börjar med att låsa rillen. Och det gör vi för att vi vill inte att rillen ska rulla utan vi präglar in mönstret. Och den grova rillen då 0,9 mm stigning riller. Den pressar man in bakifrån och kör framåt i cirka 10-15 cm långa svep. Där man backar mellan varje svep. Och genom att göra på det här viset så får vi relativt djupt mönster som är väldigt snällt i åkriktningen. Det vill säga om det tränger in snö i mönstret så kommer det inte att bromsa på grund av att Patrik är ganska snäll i bakkant på de här mönstren. Efter R-structure så ska man gå på med F-structure som är då till för att skapa ett fint, fint mönster. Både då som är brutet längs med skidan och tvärs skidan. Och det är viktigt att det här mönstret är fint eftersom det förhindrar att vattenfilmen växer till under skidan. De här små kontaktpunkterna som Patrik skapar nu, de gör att vi får väldigt många kontaktpunkter som kan ligga och glida lätt mot snön och förhindra, genom att det är små kontaktpunkter så förhindras också att vattenfilmen breder ut sig under skidan. Man kör ungefär 5-10 cm framåt och så backar man 50% och upprepar det här tills man har täckt båda glidzonerna på skidan. Efter man är klar med F-structure så ska man gå på och borsta dem med våran borste. Och då är det en lätt polering man behöver utföra. Man behöver inte borsta mot pilen här utan det räcker att köra med pilen. Eftersom våra rillerverktyg eller strukturverktyg inte skadar belaget på samma sätt som traditionell stenslipning. När man har kört borsten så tar man då poleringspappret för att skapa då högsta möjliga finish på kontaktpunkterna. Och det gör att man får nyttja då vattenfilmen på de här kontaktpunkterna som lite smörjmedel. Efter det här utfört så har man ett väldigt bra belag oavsett om man vallar eller inte.
Vi rekommenderar dock att man lägger på lite valla, antingen att man lägger på genom att gnugga fast eller traditionell vallning, eftersom det är bättre att nöta på lite valla än på skidan. Skidan är trots allt dyrare än valla. Ett sätt att verifiera resultatet är att använda mikroskop. Och det här är då ett mikroskop som Ski Matera kommer att börja saluföra under säsongen 2014-2015. Finessen med att använda ett mikroskop då, det är att vi kan se att vi har fått en fin struktur i belaget som ni ser då på skärmen här. Och att strukturen är öppen, det vill säga den är renborstad. Det är väldigt viktigt, dels också för inkommande inspektion av skidan, att man ser var man startar någonstans. Det är på den här nivån vi måste jobba för att kunna förstå att vi har ett bra belag. De här små ränderna ni ser i bilden, de har ett avstånd på ungefär 0,1 mm. Och så bra ögon har vi inte att vi klarar av att se det, utan vi måste använda ett mikroskop.